Hej hej, välkomna till Sydresällskapets lögn i öl. Efter tips från typ alla i hela världen så ska vi idag ta reda på hur många Åbro lejon som Elon Musk kan dricka på en månads lögn. Och den här lögnölen blir lite längre än vanligt för att den är lite mer komplicerad. Elon han plockar ju då inte ut någon lögn från sina företag och han plockar sällan ut vinst. Vilket ju gör att han egentligen inte betalar någon inkomstskatt. Om man vill ha något så betalar han det mesta på kredit. Om man vill ha något roligt, ja då går jag till banken. Och så säger jag, känner banken, jag vill ha en jullastare och 500 partytält. Och då säger banken, ja visst vi kan låna ut pengar till dig och så får vi 3% ränta på den. Ja, säger han då. Och sen så behöver han inte betala någon inkomstskatt på dig. Tydligen så är det vanligt bland alla såna här hyperrike. För den här lögnölen kommer vi därför räkna på hur mycket hans förmögenhet ökade från 2021 till 2022. Och tänka att han plockar ut det då i månadslön och därför också kommer behöva skatte för det. Per månad så gick han då i vinst 84 miljarder 600 miljoner kronor. Om man lägger på federal skatt på cirka 40% på det så blir det cirka 50 miljarder 760 miljoner kronor i månaden. En Åbro Lejon kortburk är 12,30 inklusive pant. Det blir cirka 4 miljarder 126 miljoner 829 000 öl i månaden. Och för att slippa räkna med panten så tänker vi att han återvinner all metall själv för att bygga en rymdraket till sången kanske. Det blir cirka 133 miljoner 123 000 500 öl per dag. Och sen så sover han 6 timmar per dag och drömmer om rymdraketar och sången och jullastare. Resterande 18 vakna timmar, då blir det alltså 7 395 750 öl i timmen. Och det blir cirka 123 263 öl i minuten. Och det blir till slut 2054 öl i sekunden. Och jag vet inte, men de har ju byggt en sån här hypersonisk vindtunnel i Kina. Så jag tänker att om de ansluter istället för vind så ansluter de öl. Och sen i vindtunneln där, så de blåser den. Och sen så ställer sig Elon Musk där då, i vindtunneln. Och sen så tar han det.